Oh nej. Triut zombie. Du måste vara full hit så jag kan slåss mot den där drunkna. Så nu är jag full. Jag ser en panda. En, två, tre. Lycke filmar lite nu, Emil. Ja. Lycke filmar lite. Och jag kommer in. Nu kommer jag in. Jag är den enda som inte har tusen. Har du tusen? Jag vill ha papegoja. Jag vill ha papegoja. Köpa lite fisk. Okej, okay. Jag har fisk. Kom hit, lilla katt. Kom hit. Köpa lite fisk. Pasta. Har du? Eller jag vill kanske ska gå till lite. Vilken... Va? Det där var ju bara en. Jag vill inte döda en. Jag vill absolut inte döda en. En räv. Jag vill inte döda skitfrävden. Då kommer jag få en riktig sån där grej. Bra kisse. Det ena är sån där bilbåd. Vi måste hämta mitt... Jag ska hämta mitt... Det är Babis Ocelot! Ja! Nej, ja! Har du tänkt den också, Lant? Nej, den vill inte. Vill inte komma. Jo, de är jättenärma. Nej, den vill inte. Jag vill inte. Elis, jag ska gräva en hundsjunda till bord. Jag vill inte döda den. Jag vill, du kan få döda chefen. Jag vill inte döda chefen. Vänta, Lycke. Jag kan. Okej, kan du i alla fall hjälpa mig att döda Lycke, den andre? När man dödar... Var? När man dödar chefraden, då kan man vara jätterätt. Då kommer man var, Lycke, var? En dryck på sig som gör att man ser lite konstigt. Lite äckligt. Var, Lycke, var? Då behöver vi bara en... Lycke, visa Emil var. Emil, det är... Det är Emil, jag följer Emil efter. Ja, det gör du. Var är den? Nu har jag en pika! Jag har lagat en pika. Jag såg de här. En åsna! Den man kan ta en sadel på en åsna. Och jag har en sadel. Vi kan ju rida på en åsna. Var är raven? Var är raven? Det är rävarna. Lycke, vi säger mig. Men jag såg de här. Men okej, okay, då behöver vi inte tänka på det. Och jag vill hitta en ossolax. Men det hade jag redan precis hittat. Jag vill ha en ossolax. Jag kan ta fisk. Jag tycker det går runt i fisk, mina ossolax. Lilla rav. Bara en panda. Och varför? Det är jättesvårt att tämja en ossolax. Den bara springer iväg. Ja, det är så tråkigt. Varför kan de inte bara få resa för den? Åh, herregud. Åh! Hämta en järn! Den här... Jag vill hämta en ossolax. Men vänta inte. Lycke, teleportera inte mig!
säga. Ja. Jag har ju 6 frö, så jag kan ta en papegoja nu. Kanske den kommer inte bli din. Varför är alla borta från huset? Alla är borta från huset. Papegoja! Jag vill inte gå här. Ändra till dag snart nu. Nej, papegoja. Kan hon ändra till dag, snälla? Ja! Sitt på mig! En papegoja! I alla fall en fågel, en papegoja. Ja, just det. Okej, han sitter väl på... Ja, nu sitter han på min axel. Jag tänker inte på honom. För jag vet att han ska dö. Det gjorde precis likadant med min papegoja. Och var är vårt hem? Lyfter du en man? Jag teleporterar dig. Nej, kommer till papegojan sitta på din axel? Ja, tar det lugnt. Eller är det lite... Vad heter det? Är det Elise? Okej, nej. Jag behöver gå till Elise 2. Så medlig. Är min papegoja med? Åh, skönt! Ja, min papegoja nu. Och jag tycker jag har en fin nacke, papegoja. Jag har röd papegoja. Jag har grön. Herregud. Är den nu laddad? Nej. Eller laddad? Den laggar som den buktar. Eller jag behöver nog hoppa. Det behöver nog hoppa på en träd. Ja. Se! Kolla, jag har en papegoja i huset. Jag sitter ner. Ja, jag har det sjukt ju nu. Jag kommer inte att göra det. Filmar du mycket? Ja. Och så kan vi skicka den till den orangea. Och då kan jag lägga upp dem på min och på den. Okej, jag letar runt. Oha! Eller nej, vi kan ju plantera. Får jag hacka lite potatis? Ja. Jag läser ett en bil. Man ska väl tappa frön när man hackar dem? Nej, inte potatis. De borde tappa potatis. Men jag har sett, men det är väl vete som gör det? Ja, det är vete som gör det. Ja, men jag har en papegoja också, Jenny. Jag har en röd. De här, vad heter det? De vet... Ja, jag vet. Det Åh, men gej, jag måste gå nu. Du vet den här, så här ser min papegoja. Där är min papegoja. Där är min, kolla. Ja, titta, jag hittar det. Men du kan teleportera dig till mig om du vill. Kommer snart. Super speed. Aj, då. Jag tror inte att jag lägger in min gång. Jag tycker lägga in 5 järn i vår alla spista. Oh, jag dör! Jag har 5 järn. Sen kommer jag alla 3 av papegoja. Och du måste hacka gräs för att tänja den. Du måste ha varit på det här. Jag hittade en papegoja. Jag hittade en död av papegoja. Jag hittade en massa med spindlar som håller på att döda mig nästan. Eller just det, jag har en spade. Åh, en creeper. Jag springer. Så jag. Jag vill hälsa en ossola. Ja, men det är många creepers. Hej, creeper. Eller jag vet inte vad jag ska göra. Varför du är så långt bort från hemifrån? Jag vill bara leta efter en... Nej, du kan hitta en wolf! En varg! Där borta. Det är en vargen, Emil. Det finns en varg. Men jag har inga ben. Jag kan inte skriva. Nej, jag ska teleportera.